Kampen för att bli gravid, det är något som vi kanske inte alltid pratar högt om. Och många kämpar i det tysta i flera år och testar olika behandlingar. Men lyckas faktiskt ändå inte bli gravida. Nej, två av dem som har kämpat länge, det är bloggerskan och influencern Kinsa och hennes man Alex. Och vi är väldigt glada att ha dig här den här morgonen, Kinsa. För att du har modet att prata om detta. Mm. Det är verkligen inte alla som vågar göra det. Om vi börjar med att säga grattis. Du har gått ut med att du är gravid nu. Ja. Hur mår du? Hur känns det? Nu mår jag bra. Det har varit lite upp och ner. Har mått väldigt illa. Mm. Och sen så har det varit väldigt svårt att ta in det här också och faktiskt våga tro på att jag är gravid och att jag ska bli mamma. Så det har varit ganska tufft både fysiskt och psykiskt. Mm. Men just nu så känner jag mig lugn och mår inte illa. Inte spy här på er. Precis. Om du behöver göra det så löser vi det. Det är inga problem. Säg till. Ja, men precis. Ja, vad härligt att ha dig här och som sagt stort grattis. Men det har ju varit en väldigt lång och smärtsam resa för er. Och du la ut en video på din YouTube-kanal där du pratar väldigt öppet om den här kampen. Jag tänkte att vi skulle börja titta med ett klipp ifrån den. Tycker vi gör. When I am posting this video, it means that I have announced that I'm pregnant. Words cannot even describe how happy and grateful we are, because for about a year ago, we weren't sure that this was ever going to happen to us. Det är en väldigt känslosam video det här. Vi har sett dem båda två. Man blir väldigt berörd. Men om du tar oss tillbaka då till det här som du nämner i videon. Alltså för ett år sedan så visste ni inte ens om det här överhuvudtaget skulle kunna bli möjligt. Nej. Jag fick ju ett besked från gynekolog och fertilitetsläkare. Efter att ha varit runt hos väldigt många. För att jag bara kände på mig att någonting var fel. Man ska alltid lita på sin magkänsla. Och då fick jag var 26 år då, så berättade de för mig att jag är nära klimakteriet. Och jag hade ingen aning om att man ens kunde hamna i klimakteriet så tidigt. Nej. Alltså, jag visste inte. Alltså, det fanns inte. Nej. Jag var så chockad och det var jättejobbigt att behöva höra det och behöva ta in det och acceptera det. För vi var ju mitt uppe i att skaffa barn. Mm. Och så får vi höra det här. Och nu visste vi inte om det någonsin skulle gå. För jag började få slut på ägg. Liksom. Så det var jättetufft. Ja. Ja, det var skittufft. Ja. Men hur tog ni igenom detta då? Jag menar, alltså, idag slutar ju allting bra, så att säga. Jag har säkert stärkt relation och allting och sådär. Men just där och då när det bara skakar på något sätt. Hur tog ni igenom det här, du och Alex? Alltså vi båda har ju kämpaglöd. Och vi visste att så här, vi ska göra allt vi kan innan vi går vidare till plan B. Och vi visste ju att på ett eller annat sätt skulle vi bli föräldrar. Om det var via äggdonation eller adoption eller på något annat sätt så skulle vi bli föräldrar. För att det är vår dröm liksom. Men vi ville ha testat allt och gjort allt i vår makt innan vi gick vidare till nästa plan. Så det var bara att köra på och försöka inte tänka på det. Inte tänka på, oj, när hamnar jag i klimakteriet? När är det helt kört? Utan bara nu, här och nu så har jag fortfarande några ägg kvar. Då ska vi försöka kämpa med dem och vi ska göra liksom allt vi kan. Och ja, bara kämpa på. Mm. Och det är det man måste göra. Man måste bita ihop. Man måste bara kämpa på hur jobbigt det är. Mm. Och det är verkligen jättejobbigt när man är mitt uppe i det här. Mm. Ja, för det blir nästan någon slags mission att klara någonting. Samtidigt är det ju känslor i och det är man ska ju göra det tillsammans. Man säger så. Det blir som en maskin nästan. Ja, liksom. Och man vet ju inte, kommer vi någonsin lyckas? Nej. Det är det som är jobbiga. Det är mycket lättare att kämpa om man vet att i slutändan, vi kommer lyckas någon gång. Men när man inte vet om det någonsin kommer gå, så är det ganska jobbigt. Mm. Man inte har facit, nej. Jag vet också, du säger det i videon, jag tycker det är så väldigt bra av dig. Tala om det här med kommentarer också, som ju vi kvinnor alltid är centrum för. Och just gravidfrågor. Ja.
Vad vill du säga om det? Ja, åh gud. Alltså, det började väl när vi gifte oss. Sommaren... Gud, när gifte vi oss? Sommaren 2017. som kommentarerna började. Är du gravid? När ska ni skaffa barn? Bla, bla, bla. Och det var liksom inte... Jag förstår att folk kan vara väldigt nyfikna. Men jag kunde också få folk som kom fram till mig på stan. Och så här, är det inte dags snart? Och klappa mig på magen. Och då var jag på väg från IVF-kliniken. Och så här, har precis fått jättedåliga besked. Var jätteledsen. Och då står man där och bara... Jo, det är jävligt dags, ska du veta. Ja. Du har ingen aning. Ja. Så jag tycker att det är, man måste vara försiktig med vad man säger till folk. För man har ingen aning om vad folk går igenom. Mm. Och man måste stilla sin nyfikenhet lite. För det är inte värt att man sårar en annan människa så pass mycket som alltså de orden. Mm. Alltså när man får höra sånt när man går igenom det här. Alltså det är verkligen alltså det är ett kniv i hjärtat. Det är så fruktansvärt jobbigt att få höra det. Ja, för du vill ju ingenting man vill heller. Inget annat hellre än att det ska vara sant. Men det är inte sant. Mm. Och så här, folk grattade mig. För att jag såg gravid ut. Congratulations, I can see that you're pregnant. Well, nej, det är jag inte. Nej. Det gör bara så fruktansvärt ont. Du har ju en enorm följarskara då på sociala medier. Hur känner du att din relation är till dina följare? Kan du då skriva att sluta, skriv inte så här, det sårar? Eller alltså, jag sa ifrån några gånger utan att ändå... Jag var inte riktigt redo att gå ut med vad vi gick igenom. Men jag sa ifrån några gånger ändå. Och de flesta var alltid jättestöttande och liksom försvarade mig och sa ifrån åt mig många gånger också. Mm. Så att vi har en väldigt, väldigt bra relation. Men sen så finns det alltid de som tänker lite annorlunda. Ja. Men så är det alltid. Det är bra med en uppmaning till dem helt enkelt. Men Kissa, jag vet också att du är här idag för att du tycker att det är viktigt att man pratar om... Ja, men egentligen ofrivillig barnlöshet och kampen som många går igenom. Mm. Varför vill du dela med dig av det? Alltså jag visste hela tiden att den dagen jag kände mig redo så vill jag prata om det här. Mm. För att överallt så ser man bara liksom hur lätt allting är. Hur folk råkar bli gravida. Bli gravida på första försöket. Och de här som kämpar, de hörs inte och syns inte lika mycket. Och jag visste att med min enorma plattform, att här har jag chansen att faktiskt påverka, att göra en skillnad. Så jag visste att när jag var redo, vilket jag blev för bara några veckor sedan, så vill jag berätta det här för att jag vill få andra att känna sig mindre ensamma. Jag behöver också fortfarande själv få det här stödet. Och det fick jag också. Och när jag delade med mig av det här med den här videon och allting, så fick jag så otroligt mycket kommentarer från unga kvinnor i liknande situation. Och väldigt många unga kvinnor som också har fått en klimakteriediagnos innan 30. Vilket jag kunde inte hitta en enda när jag satt där liksom och googlade sönder hela internet efter någon i samma situation. Det fanns liksom inte. Men vi är så många som går igenom något liknande. Mm. Vi måste bara prata om det mer. Och i det här kommentarsfältet efter att jag gick ut med det här på bloggen så finns det hundratals historier från tjejer och killar i samma situation. Så jag tycker verkligen att om det är någon som behöver känna sig lite mindre ensam så borde man gå till det kommentarsfältet och läsa de kommentarerna. För att det hjälper jättemycket att få höra andras kamper också. Mm. Vad har du lärt dig själv av hela den här resan då? Ja, jag har lärt mig... Jag är ju lite så här flummig. Jag tror att allting händer av en anledning. Jag tror att... Jag vet inte, jag har en känsla av att det här kanske hände mig just för att jag har möjligheten att kunna nå ut till många och prata om det här. Och sen så har jag lärt mig att fan vad stark man är alltså. När man vill något så mycket. Mm. Alltså man tar sig igenom allt det här. Alla äggplock och IVF-behandlingar, sprutor och allt. För att man vill det här så himla mycket. Alltså man är så otroligt stark när man går igenom det här. Alla som går igenom det här är extremt starka. Mm.
Och du är väldigt fin som använder din plattform till att hjälpa andra i samma situation så man ska slippa känna sig ensamma. Tack för att du kom hit, Kinsa. Och grattis igen till graviditeten. Stort grattis. Tack. Väldigt roligt. Och den här intervjun finns ju såklart att se på vår Facebook-sida och på TV4 Play om ni vill dela med er av Kinsas fina historia. Mm.